V75 Romme, söndag 12 april 2020. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och direkten i Linköping där jag och mina kollegor kommer att ha en hel uppsjö olika system till salu under denna multi-jackpot. Det blev till slut 80 miljoner. Jag tror att det kanske kan bli lite till ändå sett till att omsättningen lär bli skjuta i höjden och det kan nog landa på ett par miljoner till när utlandsspelare och sådär är sugna att vara med också. Ska jag säga någonting om lördagen så tyckte jag att det var kul. I princip 200 visningar på min video och därför så gör jag en videoanalys till. Sen kommer jag att göra skriftliga analyser igen till nästa vecka, precis som vanligt. Men kul att det verkar uppskattas. Många visningar, många som tittade och då gör vi likadant igen. Gällande Romme så ser det ut som att vädret kan bli lite halvstökigt och regn på morgonen och på kvällen i morgon, söndag. Sen får jag väl lägga in en brasklapp också att det här är en ganska så preliminär rad. Det är just nu man räknar nog med att det kommer vara över 100 miljoner eller mycket mer omsatt. Och just nu när klockan är 7 på lördagskvällen så är det 13 miljoner i eller i omsättning. Det vill säga strecken kommer röra sig väldigt mycket och mina tankar rör sig från hur strecken ser ut just nu. Vissa kommer jag säga är för mycket sträckade. Kommer de gå ner till något visst antal procent kommer jag värdera annorlunda och spika dem då. Men som det ser ut just nu är det jag har att förhålla mig till. Avdelning 1 har vi en typisk sån. Don Fanucci Set är favorit med Örjan Kihlström till 32%. Bakspår och voltstart. Den här hästen är väl inte direkt van vid voltstart, men och det är ju lite oklarheter där. Redén låter ju väldigt, väldigt nöjd. Jag tror att det här är en sån som folk kommer att spela ganska hårt på imorgon och jag skulle inte bli förvånad om den landar på mellan 40% och 50%. Men som till just nu tycker jag att den är ganska spelvärd till 30, men jag tror att den kommer gå upp som sagt. Och då vill jag faktiskt ha med en hel drös. Jag vill ha med nummer 1, LL Royal, som är andrahandare här. Är obesegrad från ledningen efter 4 försök, vilket inger respekt. Det har ju för sig inte varit på V75 då, men i alla fall. Nummer 4, Tintin. Nummer 3, Tintin. Nummer 4, Deliver. Nummer 5, Brandy Flame, som var hårt betrodd på V75 senast. Fick inte riktigt det att stämma då. Nu är den helt bortglömd till 3%. Och det är ju intressant. Absolut. Nummer 6, Digital Download, tar vi med. Nummer 7, Pine Muscle, är väl egentligen kanske min första häst. Då jag tror att den kan ta ledningen om... Om inte LL Royal tar den så kommer nog Goop träffa från springspår. Och sen vill jag faktiskt ha med nummer 12 Big Shot som jag tycker faktiskt är bortglömd till 0%. Och där maxar man totalt med barfota runt om och jänkarvagn. Avdelning 2. Jag är lite emot såna här autostart över låg klass 3 och 1 lopp. Det brukar vara så att vinnaren eller utvändigt alternativt ryggledaren vinner eftersom att man inte har så mycket häst att köra med och det brukar vara rena sömnpiller dessa lopp. Jag hoppas det blir fel den här gången. Ska man hitta någon spik i detta lopp så får man leta efter den man tror är ledare och det skulle kunna vara nummer 1, Gear G's Wolverine med Örjan Kihlström, kan sitta i ett spets, men jag tror att man väljer att släppa. Då kanske Digital Science är en spännande favorit, eller ja, spännande häst. Men sett till hur Bergs hästar gick idag på V75, han bommade precis allting och de såg inte speciellt roliga ut. Så tror jag inte att det är någonting att gå ut och spika. Nummer 5, Tangle Face, vill jag ha med. Superskrällen, nummer 7 Livy Majesty ska med, nummer 9 Cobbys Nana, nummer 10 Sigil Garline, nummer 11 He's Marvelous. Dock är det ju lite som så att
då måste det faktiskt hända någonting på loppet, att det blir någon körning för att bakspårshästarna ska komma med. Man skulle kunna ta en rå här och chansa och spela med framspårshästarna, men som sagt, det här loppet tycker jag är väldigt, jag har väldigt svårt att bena ut vad jag tycker om det. Egentligen så tar jag lite mot mig själv eftersom jag har sträckat bakspårshästarna, men jag vill av hela mitt hjärta tro att det ska bli lite körning när det ändå är 80 miljoner att spela om, så att det inte är det här spets och slut och så lite trudelutt till slut. Nej, vi håller tummarna och tar med en lite bakspårshästar. Avdelning 3, dubbelkuppen final, kallblodslopp. Samma sak här, jag tycker att det är väldigt öppet. Favoriten nummer 14, Steinfax. Ja, jag köper att den är favorit. Ja, till 29% just nu så är det en tänkbar spik. För han kanske vinner det här loppet 2-3 gånger utav 10. Och det gäller att hitta spikar som vinner imorgon. Inte som är jättespelvärda kanske. På samma sätt som i vanliga fall, eftersom att V75 7-1 betalar 3 gånger mer än i vanliga fall. Men det här är också en sån häst som jag tror kommer att stiga ordentligt. Skulle inte förvåna mig om han är sträckad på över 40% innan det är klart. Därav vill jag ha med nummer 1, Fylking, på start. Nummer 2, Guldtopp. Där rycker man skorna runt om denna gång. Nummer 5, DMX. Intressant. Den jag vill varna för, det är väl dels nummer 7, Ålne Odin. Och nummer 9, Belfax. Belfax är spelad på 4% och det är väldigt spelvärt eftersom om han står hela distansen ut så tror jag att han bara vinner detta. Men det är ju den lilla detaljen också, att han ska klara av att trava hela vägen. Nummer 10, Don Viking. Nummer 12, Tangenhap. Nummer 14, Steinfax. Nummer 15, Pydin, som slog Steinfax senast. I och för sig fick han ett mycket bättre lopp, men ändå, det kan vara bra att ha med sig. Avdelning 4, här går jag återigen lite emot mig själv, men jag tycker det här är diamantstorförsök och det är dessutom lärlingslopp, ungdomslopp till och med, ursäkta. Men jag tycker faktiskt det är som så att man måste ta ställning någonstans. Jag tycker att favoriten är intressant, nummer 10, Bear Victory, den vinner varannan start och varannan start galopperar den. Därav försöker jag vagga in mig själv i lite falsk trygghet här och ha med nummer 12, Kavata Shell, som jag dubblar systemet med. Det här är en häst som har väldigt höga toppar och även om det faktiskt är som så att det är comeback efter lång frånvaro, så tror jag att man är i form direkt och jag hoppas helt enkelt att det räcker med dessa två hästar. Jag skulle såklart vilja ha hela bunten, men det har jag inte råd med. Det kommer jag ta på något system eftersom det är lite svårt att se hur det här loppet blir kört. Men ett lite roligt lås ändå tycker jag, inne med 10 Bear Victory och nummer 12 Kavata Shell. Avdelning 5. I nuläget så tycker jag att det här är en väldigt intressant spik till 16% i nummer 2 Deep Pockets. Jag är medveten om att han möter väldigt bra hästar och insatsen senast var kanske inte 110% imponerande. Dock så är det kort distans. Jag läser att han kommer köra sig till spets, Erik här. Övertag från Betting Rebel som är snabb, men jag tror inte, även om tränaren Mikael Broberg säger att man ska köra den här till varje pris i spets, så tror jag att man släpper. Deep Pockets har visat... Ja, jag tror helt enkelt att man släpper och därifrån så ska han alltså slås. Om man då ska få för sig att gardera, vilket är mycket möjligt att jag gör, men just i nuläget till 16% tycker jag att det är intressant eftersom att den bara är tredje, nästan fyra handare. Det är fyra hästar som är spelade. Så tycker jag att det är intressant att ta ställning i detta lopp, för att jag tror att många kommer ta ganska många här. Intressant bakom är såklart de som är betrodda, nummer 3 Guglielmo Bocco, nummer 4 Clickbait. Jag är dock inte lika sugen att kasta mig över ADSH från spår 9 till 15%. Jag tycker det kanske känns lite väl hårt sträckat. Då tar jag hellre med nummer 4 Bonego som har toppform och det är barfota runt om och den balansen är han obesegrad med efter ganska många försök.
Jag tror det är 3 eller om det var 4 läste jag mig till. Samt nummer 10 Chapuis tycker jag är ganska intressant också. Åke Lindblom lät väldigt sugen på en seger här och nöjd med förutsättningarna faktiskt i V75 direkt idag. 8%. Avdelning 6, Paralympiatravet, deltävling 3. Här, samma sak här, jag tycker att det är för stor favorit i nummer 6, eller nummer 5, Sorbet. 63% i skrivande stund, jag tycker det är väl optimistiskt faktiskt. Jag säger ingenting om att han är favorit, han har bra spår. Vann på en 9-tid senast i comebacken, allting var fantastiskt, frid och fröjd. Men jag tycker väl att man kanske har blivit lite fartblind här sett till vad han möter för någonting. Det är faktiskt lill chans på att nummer 7, Elian Webb med Jorma Kontio, kommer trampa på gaspedalen. Och jag är inte även för att Elian Webb kan ta sig förbi. Observera kan. Det är inte favorit på det, men vi säger att Elian Webb tar sig till spets här. Han blåser förbi samtliga. Då ska alltså Sorbet, som är sträckad på 25 gånger mer, plocka ner den ifrån dödens. Och det har ju inte ens Propulsion mäktat med. Blir det lite körning, kubbning mellan dessa två, så bjuder det självklart in mina favoriter, eller de som jag tycker är väldigt bortglömda här. Nummer 9, Million Dollar Rhyme, nummer 10, Milligan School, och nummer 12, Make the Mark. Ja, jag är ju såklart medveten om att de har sämre chans med tanke på att alla tre har bakspår. Men som sagt, skulle det bli lite körning, så varför inte? Ska man ha med ytterligare hästar, så självklart nummer 2, Reckless, som är bra. Men jag tycker kanske att han möter lite över makten här. Och öronbedövaren skulle kunna vara nummer 1, Bucks to Burn, från ryggledaren eller något sånt där, för den är faktiskt ganska snabb i voltstart, eller ifrån start, så han skulle kunna få en bra position att ha att göra med. Övriga tycker jag väl kanske inte gör sig besvär, även om jag är glad att nummer 4, Esprit Sisu, är tillbaka på banan. Men att gå från silver till guld och Paralympiatravsförsök direkt känns kanske lite väl optimistiskt. Avdelning 7, här är lite samma sak faktiskt som i min andra spik, att det är mycket möjligt att den här spiken inte ligger kvar imorgon, beroende på när man har läst på. Jag ska in och titta lite mer i lopparkivet, men jag är i nuläget väldigt sugen på att faktiskt spika nummer 1, Ural, som ibland är sådär fantastiskt bra. Han brukar vara bra direkt efter vila, och innespåret behöver faktiskt inte vara fel här, utan Torbjörn Jansson, som har kört Ural, och han kör nu Dom Perignon, som är en rejäl frontrunner. Han säger att det finns ingen chans för Dom Perignon att ta sig förbi i det här läget. Och att han tror att Ural svarar ut ledningen. Sån information är alltid spännande att ha. Nummer 2, Island Life, är snabb ut, men som sagt, och även nummer 4, Kogan, kan nog öppna. Nummer 5, Reverend Wine, också nummer 6. Men det kanske är så pass enkelt att Ural visar sig vara startsnabb, de andra plockar upp och sen händer inte speciellt mycket. Alternativt om Ural får en tryckare, och kan de fortfarande ha ganska bra chans i ryggledaren. Och vi vet ju att den här hästen har en fantastisk speed till slut. Så just nu, observera just nu, den är alltså samma sak här. Tredjehandare till 13% är en spik som rensar väldigt bra. Jag skulle kunna tänka mig att det här är spikar på mitt chanssystem för en lite mera is i magen och vågar. För sitter de här spikarna, vi kan gardera övriga hästar och lopp, då sitter vi bra på det. Som sagt, de ska vinna, men jag tycker att de är väldigt spelvärda. Mina system kommer ju se lite olika ut imorgon beroende på vilken karaktär man köper in sig på. Jag har Niklas Exklusiva M, mitt största system. 200 kronor, 15 andelar, finns enbart 15 andelar till salu. Niklas Power, 100 kronor, 10 andelar, en rullande andel. Niklas Exklusiva S, 25 andelar av 50 kronor. Det är mitt chanssystem, och då kan jag tänka mig att det blir någon av dessa spikar. Två stycken som jag nämner, eller i alla fall de med liknande procent.
och den lämnas maximalt in 4 varv. Samt Niklas första tanken som är redan publicerad sedan ett par dagar. Och det är när jag öppnar startlistorna, kollar lite snabbt, sen kastar jag ihop systemet. 77 kronor, 25 med andelar finns det där. Så, jag hoppas att ni har fått med er lite matnyttigt. Och så hoppas jag att ni hittar någon andel från antingen mig eller någon annan av mina kollegor på travstugan.se. Så ser vi till att vinna lite pengar imorgon. Tills dess, ha det bra och lycka till med spelet.